Lisa. Lisa. Nej, det är Lisa. Då tänkte jag filma. För din. Jag tänkte filma för. Ja, om man vill vara med på YouTube ska man få det. Faktiskt för mig. Vill du vara med på UT nu? För skrivit. Hej, har nu sagt till mamma vad som hände och pappa ska hjälpa mig att göra en gubbe som säkert jag inte. Det vill jag vara med på ute. Hej, det blev hackad igår. Ja, så hej. Ja, det vill jag vara med på det. Han också skriver. Ja! Det är två stycken som vill vara med på YouTube! Första gången är jag visar. Två stycken med. Faktiskt. Okej, nu ska ni verkligen få se dem två. Det här är Tindrasut 610. Och hon sa jag först. Hon skrev hej. Hej Jette. Jag blev hackad igår. Och det blev hon. Så ni vet. Och sen kommer en kille som bara skrev ja. Vad? Vänta, jag ska bara läsa. Vänta lite. Filmar nu. Ja, det här är alltså med Tindrasut 610 som vill uppsa mest. Så klart att hon vill vara med först. Så blir med först. Och sen kommer en till kille. Eller en kille som ser ut så här. Han heter Surianit. Och han ser ut så här. Han har varit VIP. Och han har typ, hans VIP har slutat, så här ser han ut, faktiskt. Ja, ah, det var de som jag tänkte visa. Okej. Okay. Vänta, jag ska bara titta en liten snabb sväng. Så, nu har jag gjort det. Ja, det var så jag tänkte visa bara. Okej, okay, det var det jag tänkte göra. Jag har en annan gubbe, fast det får inte någon att jag vet. Annars skulle inte jag kunna göra en gubbe. För detta.
Nu ska vi... I ett chattrum. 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 Jag har en gammal PV. Fast han gillade mig längre. Där är han. Ni får inte läsa han. Okej. Han har tagit bort mig som vän. Hej, jag gillar spotter, hundar och jag är singel. Okej. Okay. Jag får fråga henne. Jag vill vara med på YouTube. Vill... Så nu skriver jag till henne, nu är jag på lite. Oh my god. Om du vill så... För jag filmar nu. Om du vill så får du ett förfinnare. Hon skriver hej till er! Hon skriver hej ut. Jag skriver tillbaka. Ut. Gör. Hej. Oh my god, oh my god, oh my god. Hon får vara med på. Okay. Här kommer hon. Vill ni se henne? Vill ni? Vill ni? Då ska klart nu. Här kommer hon. Hallå! På sig. Det här är hon som vill vara med på IT. Och då skriver hon hej till er. Vad heter din IT-kanal? Så det var det. Ja. Jag skriver in någon som vill vara med på IT. Så vi... Så kan du vara här inne. Någon som vill vara med på IT. För om man inte vill vara med så kan man bara gå och sticka. Det är inga svarar där. Inga vill. Okej. Okay. Om ni vill vara med. Okej. Okay. Vet ni vad jag skrev på den där? Den där. Ni kanske ska läsa själva, men jag kan läsa åt er. Men
man ser ingenting. Det är bättre bilder. Så. Tja, titta på min film. Zombiesjukan. Snälla ge mig presenter. Om ni vill vara med på UT. Ge mig presenter. Om ni vill vara med på UT. Singel. Som alltid. Och det var allt som var så kul. Ja, det var det jag tänkte läsa. Och så tänkte jag visa första scenen om zombiesjukan. Och det är det sista. Och sen är den första delen som zombiesjukan. Och jag kan läsa. Så jag ska förbättra bilden lite till. På morgonen. Ja, nu är det dags att göra. Varför? Nu är jag så. Så är den klar. Nu är det klar. Jag går och gör det. Nu. Ha så skönt att vara ute. Ja. Vini sa ju att hon skulle komma. Ja, jag sa till dig. Vadå? Vad är det då? Detta är ett tuggummi här. Ja, det funkar. Nu ska jag göra det på alla. Det var det. Jag tänkte. Nu ses om sjuka mer. Ja, nu ser vi. Nu får vi ses i nästa video. Hej då!